Här står jag mitt i vimlet, det är dags att presentera några rader om en tjej från Örebro. Hon flyttade till Sundsvall där det hände mycket mera. När hon lämnade stad så hade hon blivit två. Nu ska vi fira Ullis, en tjej med ett hjärta utav guld. Nu ska vi hissa Ullis, hon är snäll och väldigt insiktsfull. Sen träffade hon Matte och då blev de ännu flera. Så snart var hela huset fullt. Hon pysslade i hemmet och väldigt mycket mera. Två barn, dessutom har de hund. Hur ska jag presentera något som är gott nog för en dag? Jag får väl invitera några kändisar och hylla denna dag. Jag ringde till Obama för att fråga. Slog en liten prins till Ibrudej. De hade lite körigt, får väl snacka med Bob Dylan. På något sätt ska ni väl kunna greja sig. Matte har berättat att du gillar vackra saker. Fina kläder, dyra skor och mycket mer. Hur har man råd med det? Man får väl slita och försaka. Det dyraste är det man inte ser. Inga problem med stålar. Hon har en hjärta utav guld. Ingen idé att snåla. Garderoben är redan överfull. Hur ska jag nu förklara att Bob Dylan inte kom? Hur kan jag nu besvara denna flopp att Bob Dylan inte kom? Jag får bli snopplig.